ge vår panel en varm applåd. Det är Monica Dagberg från Granngården. Det är Micke Ren från Svedala. Sara Wippon från Nordic E-commerce Knowledge och Johan Holgersson från Bring. Och Johan, du är ju uppvuxen i Malmö, så du får ju välja om du ska prata skånska eller stockholmska. Nu när det är skånska panelen så får du nästan ta skånska. Ja, jag kan växla lite fram och tillbaka. Ja, det är härligt. Frida gav oss temat och det är de här frågorna vi ska diskutera. Vi har gjort det här förut och det som vi har märkt då är att det finns ju minst lika mycket erfarenhet och kunskap och behov av att dela med sig i publiken som de som är på scen. Så vi kommer även att släppa in er så mycket det går. Och det är ju inte vår show, så i några frågor så viftas så ser vi till att det blir också en dialog. Jag vill börja... Den här åker lite, är det lagom nu? Ja. Jag vill börja med dig, Micke. Svedala Outlet. Väldigt snabbt. Vilka plagg säljer bäst nu på våren? Säljer mycket ljusa chinos, espadrillos. Folk gillar väl värmen. Mycket jeans. Såna franska sommarskor. Ja, så att, det är mycket det som går. Och Monica, vilka bästsäljare hittar man på Granngårdens topplista så här? Bara för att ge oss en liten inblick i sortimentet. Just nu har vi har ju lite olika kundkategorier. Så att den som är mest aktiv just nu, det är trädgårdskunden. Det är allt ifrån jord och gödsel, krattor, gräsklippare. Allt du behöver till trädgården. Sen har vi våra lantbrukare som förbereder betesläpp. Så det är stängselstolpar och nät och allt vad som kan behövas. Och en order kan se väldigt... Den kan se väldigt olika ut. Du kan köpa en skottkärra, en grimma och en grep. Ja, en och packa typisk ihop den, det är jättekul. Liksom. Och sen har vi då även om man säger, djurkunden. Då, som hundmat, hästmat, grisfoder. I stora volymer. I stora volymer, stora bulkiga paket. Och Johan, vilka frågor om du skulle säga så här, för du jobbar ju liksom ganska med en bred utblick. Vilka frågor ligger på ditt bord 2014 som du inte jobbade med förra året? Bara för att ge oss en liten känsla för vad branschen är på väg. Ja, men alltså, vi som alla andra sitter och väntar på att Amazon ska komma till Sverige eller till Norden. Och då, det innebär ju en hel del på logistikapparaten. Vad är man van vid där Amazon har sitt ursprung? Är det fortsatt de enkla leveransalternativen eller är det så att även Sverige och Norge och Danmark och Finland måste fokusera på samma dagleveranser och som anpassa sig efter konsumenterna? Vi är väldigt spända på att vi kanske får in en spelare som driver den frågan framåt tillsammans med oss. Sitter du också och väntar på det, Sara? Ja, det gör jag. Men jag tror att det är väldigt många som väntar på dem. Och framförallt, precis som Johan var inne på, vad kommer de att erbjuda för någonting så att kunderna faktiskt börjar ställa helt andra krav? Vad tror du som är... Sara gör ju varje år mystery shopper-undersökningen och du kan ju svensk e-handel utan och innan. Vad är det för någonting som de kommer erbjuda som vi inte har sett tidigare på svenska marknaden? Nej, men alltså för det första så förkortar de ju tider på ett helt annat sätt. Allt ifrån att hitta produkten på sajten till att sen leverera paketet precis som kunden vill ha det. Så att de har jobbat med alla led. Alltså, vi hade en föreläsare förra året på vår konferens som just hade studerat Amazon. Och det vi gör nu med data gjorde de alltså 2004. Och det sätter lite perspektiv på hur de har jobbat och optimerat varenda del i sin e-handel. Så att det är både positivt och lite nästan skrämmande hur duktiga de är. Ska vi börja lite med marknaden just nu och också titta på, kan du ge oss den, Sara? Hur ser klimatet ut för e-handlarna 2014? Nej, men det vi har sett nu, för vi shoppade ju 100 av de största e-handelsbutikerna inför julhandeln, så det var då mitten på november fram till jul. Och det vi ser som har varit nytt kanske från i år, det är inte det att det har hänt särskilt mycket på de olika butikerna, men det är en enorm prispress inom många segment. Skönhet och hälsa, kläder. Och jag tror att ganska många e-handlare har lite panik inför det faktiskt. Hand upp ni som känner att det är en markant skillnad när det gäller prispressen. Simon, hej. Ja. Och hur långt kan den här prispressen gå? Det går ju så långt som man känner är okej för att fortfarande ha en lönsamhet i sitt företag. Känner ni av den, Johan?
Nej, förlåt. Ja. Micke, förlåt. Vi känner självklart av det. Vi går in som en relativt liten aktör och ska ju sälja kläder precis som många av de riktigt stora etablerade. Vi har ju Zalando, vi har Boost, det är Style Pit till exempel. Alltså, det är, de har ju helt andra förutsättningar än vad vi har. Så att, och vi märker givetvis av det. Mycket etablering av köpcentren här i regionen. En vikande detaljhandel som pressar priserna. Och det är klart att alla i branschen märker av det på ett eller annat sätt. Mm. Frida nämnde de här 44% ur Brings undersökning som så att säga inte är lojala utan spontanköper. Vad kännetecknar dem? Har ni dem också? Vi har absolut dem. Mm. Det kan man ju säga när man tittar på var kunderna kommer ifrån. Många som går in prisjakt, pricerna och tittar. De vet att de vill ha någonting. De tittar var är det billigast. Där handlar vi. Mm. Och ibland får vi de köpen, ibland får någon annan de köpen. Så att spontankunden finns, absolut. Mm. Är det rätt att lägga så mycket krut på de här spontanköparna? Är det inte bättre att titta på de andra procenten som faktiskt är lojala och som man skulle kunna få att köpa mer? Det är klart att det finns en högre lönsamhet i återköpande kunder och en bred kundbas som kommer tillbaka till den hela tiden. Men det vi diskuterar nu är ett as-is-läge där mycket av e-handeln sker via desktops idag. Man sätter sig vid datorn, man loggar in och det tar man av PC 3 minuter. Om man vet vad man ska av, man ska gå in och så handlar man där man liksom har bestämt sig. Men ju mer vi rör oss bort från det som är desktop mot det som är mobilt så kommer liksom spontan andelen bli större och större och större. Så att jag tror det är läge att ha koll på. Varför är det så? Nej, men jag tror att ju mer tillgängligt det blir att handla, ju bättre checkouten blir, desto mer spontan köp kan vi se. Fyndik släppte en schysst liten undersökning för ett tag sedan, och de visar att 8 av 10 faktiskt har varit inne och spontan köpt upp till 500 kronor. Och just 500 kronor är en ganska spännande gräns om man är en spelare som går mot det segmentet. Så det finns en hel del rörelse just där. Mm. Har ni Mystery testat även mobilsajterna? Ja, vi testar både om de har mobilsajt, om de har mobilapp och hur det funkar och så. Mm. Berätta lite om era resultat. Ja, men det man ser är att för några år sedan så var mobila appar slängde sig många på det tåget. Kanske inte mobila sajter. Nu ser vi att mobila appar sjunker och mobila sajter istället ökar. Men det är ungefär 50% av dem vi har testshoppar som har en mobilsajt. Så det finns jättemycket att göra där fortfarande, tror vi. Berätta lite, Micke, hur ser era mobila köpare ut och kan du berätta någonting om trenden, hur köpbeteendet ser ut? Jag ska väl ärligt säga att vi har inte så mycket mobila köpare i nuläget för sidan är inte anpassade än. Tacksamt så är det ju väldigt många som sitter i samma sits ändå. Men vad man kan säga är ju att folk tillbringar mer tid, man pendlar och sitter på bussen och det är klart att du vill kolla på någonting. Du ser någon annan människa som kommer på med någonting snyggt och så vill du kolla var du kan köpa det. Mm. Så det är så spontant. Snygg, jag vill köpa direkt. Det är den korta... Absolut. Liksom, steget är ju, du har ju i princip alla Sveriges butiker i din ficka. Mm. Det är bara till att se vad du hittar. Mm. Du, Mikael, du berättar att det som skiljer kanske, du har ju en bakgrund, berätta lite kort, för du har ju jobbat med handel länge. Vad tar du med dig in i Svedala för erfarenhet? Jag tar med att man måste jobba mycket med den personliga biten. Du har varit på Carpet Vista i många år. Jag började på Carpet Vista 2006 och var där lite mer än 6 år. Mm. Du måste skapa en relation med kunderna. Du måste hela tiden, det är inte en i mängden, utan få kunderna att känna sig speciell. Ta hand om alla frågor. Svara snabbt. Svara ärligt. Var personlig i dina svar. Då kommer kunden att känna sig att herregud, här är någon som lyssnar på mig fullt ut. Mm. Undvik alla former av standardsvar som säger tack och nej tack ungefär. Utan utveckla. Skapa. Ge dig mycket personlighet. Mm. Men sen framförallt också att ha koll på allting i företaget, i alla leden. Även om du jobbar på kundtjänst så ska du till exempel veta hur det fungerar utan när du paketerar saker, hur du skickar iväg det, hur kommer kunden att uppfatta paketet de får. Det är ett köp är inte slut bara för att du har
tagit pengarna från kunden. Det fortsätter hela vägen hem tills att du har öppnat upp det och att du är nöjd med det du har köpt. Mm. Vi ska prata lite mer om just det där skruva på varje del. Men en annan sak som jag tycker är intressant som du också har berättat, om vi bara fortsätter med liksom läget 2014, är att du säger att aldrig har du varit så uppvaktad av de stora drakarna som nu. Att det är väldigt bra att vara liten aktör. Att de har ögonen på er. Berätta. Ja, vi blev kontaktade av Cedion i höstas. Och de håller på att dra igång sin marketplace. Nu i samma linje som Amazon till exempel. Och givetvis blev vi ju glada för det. Och har börjat, eller har ett samarbete med Cedion nu. Där vi ser direkt att som liten aktör så kan vi ju givetvis satsa på att nå alla i Sverige, men det kommer att ta väldigt lång tid. Kan vi genom ett samarbete nå väldigt många människor mycket, mycket snabbare, så är det bara en stor fördel för oss. Mm. Och efter det så är det ju allt fler och fler, pratar vi med Tradera, ett samarbete där också. Vi la ut lite produkter på Fyndik igår och ska börja testa dem. Vi har långt gångna diskussioner med Spartor också som franska Spartor också som också håller på att sätta upp en marketplace. Så att det är intressant för tyska marknaden. Så ni kan ta rygg på dem och de vill samarbeta även med en mindre aktör. Ja, de ser väl att vi har ett så pass trevligt sortiment att de ser att det kan finnas utrymme för det gentemot deras kunder. Mm. Vi tittar ju på att gå utomlands också så småningom. Och det kan du göra för egen maskin. Men jag har diskussioner med Amazon i Tyskland. Att går du via dem så kan du nå ut mycket snabbare. Givetvis mot en kostnad. Men å andra sidan så har du en kostnad ändå för att dra in kunden oavsett. Mm. Så att det är intressant. Men du ser att det ser ganska ljust ut? Ja, det tycker jag. Mm. Det tycker jag. Mm. Tycker du att det ser ganska ljust ut? Ja, det tycker jag. Mm. Det är mycket som är ogjort. Och mycket man kan... Och ni sitter väl i en sån typisk situation som många företag gör där ni står inför ett vägval att växla upp, kan man säga. Från att ha börjat men inte riktigt fått full fart. Ja, precis. Du som är ny då kommer in, du har varit på Önskefoto innan, du har varit på... Ja. Hedbergs Guld, Hedbergs White Away och lite andra ställen. Ja, och kommer in med en idé om vad du vill göra. Vad börjar du med då? Mycket med organisationen. Prata med alla. Vi har ju 109 butiker och man säger, 98% av personalen tänker butik. Och vi är några stycken som propagerar för e-handel. Och att få alla att känna att vi pratar inte butik eller e-handel. Vi pratar kund och vi pratar kundupplevelse. Och att det är kunden som väljer vilken kanal den ska handla i etc. Det är tänket, det är mycket där vi jobbar och det är på god väg. Fast det säger ju alla och det har vi sagt ganska länge. Alltså vi har ju pratat om multikanalt om ni känner jättelänge. Men vad är det som gör att du tror att ni äntligen kommer fatta grejen? Ja, men jag tror att när det finns i ryggmärgen hos både butikspersonalen och hos ledningsstyrelse hela vägen så tror jag att det är då det kommer hända. Mm. Och berätta lite om vad är det du gör till exempel. Vad är det du fokuserar på nu när du säger att ställa om kulturen? Vad är det du gör då? Jag fokuserar på kunden. Jag fokuserar på att det är kunden som ska vara nöjd med oss. Vi finns ju där för kundens skull. Och det handlar inte om ifall kunden ska handla i butik eller om den handlar på nätet. Det handlar om att kunden ska handla hos granngården och välja den situation som kunden är i idag. Den situationen ska vi kunna anpassa oss efter. Mm. Och börjar de förstå dina kollegor? Absolut, ja. Det tycker jag. Ja. Ska vi prata lite mer om det här med prispress och mjuka värden som du var inne på, Micke? Att, hur kan man möta de stora etablerade drakarna? Och du var inne på att skruva i varenda led. Vad kan det betyda till exempel för kundupplevelsen? Jag tror det kan betyda väldigt mycket. Småhandlar ju från konkurrenter till oss, från andra aktörer och ser hur kommunicerar de med mig som kund. Tycker jag det är bra, tycker jag inte det är bra. Gör de någonting bra, ja men kan få göra lika bra. Titta på alla detaljer, egentligen allting från hur du formulerar en vanlig orderbekräftelse. Är den rakt upp och ner, platt och tråkig eller är den mer personlig?
det handlar ju om att försöka skapa den här relationen, att försöka få kunden att bli en så pass nöjd att han fortsätter handla hos dig. Mm. Men vad kan man skruva på för delar då för att förbättra kundupplevelsen? För att styra bort från pris? Egentligen allting. Alltså det är allting från emballage till hur du paketerar det. Tonaliteten du har i dina svar på mail, på kundtjänst, den biten. Så att det är, och där menar du att du som har också överblicken, du måste ha ganska god kunskap. Du är med i alla delar, förutom att det är du som gör allt. Men alltså att, ja, att faktiskt kompetensen sitter i att förstå också detaljerna. Absolut, absolut. Det är, man kan inte bara tycka att en sak är viktig i e-handel eller för köpet som helhet. Mm. Det är in alla detaljer. Sara, det kommer ju ni tillbaka till er rapport också, att om ni jämför med de amerikanska handlarna, så de små handlarna där de skruvar på varenda liten möjlig detalj och försöker optimera. Vad kan de svenska mindre handlarna göra bättre, tycker du? Nej, men alltså man får komma ihåg att amerikanerna är också under fruktansvärd prispress. För de har så mycket mer volymer så de kan komma ner i inköpskostnader på ett helt annat sätt än vad vi kan göra. Men det är två saker. Dels att de skruvar på varenda liten detalj. Från att man söker på någonting i sökordsrutan till att de optimerar så man ser små bilder. Man kan filtrera, sortera. De är otroligt duktiga på alla de här. Bildsök är vi dåliga på. Ja, vi är bara 23% av de vi har testat som har en bildsök som funkar sist och där. Medan amerikanerna, du kan egentligen skriva nästan vad som helst i den här sökordsrutan och de hittar produkten. I Sverige så är det väldigt mycket så att man måste skriva artikelnummer eller skriva helt rätt benämning för att kunna hitta. Det är en sån där detalj bara. Ganska stor detalj. Ja, ja, om man lägger ihop alla de här små funktionerna så är de fantastiska. För de vill vinna ett köp här och där, överallt på sajten. För att de har också en fruktansvärd konkurrens. Men sen är det en annan sak som jag tror att vi i Norden behöver bli bättre på. Och det är... Amerikanerna är jätteduktiga på att tala om varför jag ska handla hos dem. Tre tydliga argument. Och de väljer inte fri frakt eller låga priser. Utan de väljer någonting som de kan vara lite mer unik på. I Norden så trycker vi oftast på fri frakt eller rabatt. Och då är man ganska sårbar. För det då, säger alla andra också. Ja, det säger alla andra. Och en konkurrent kan ganska snabbt ta efter det. Så att jag tror att man ska titta på, svara tydligt på varför ska jag handla här. Direkt på sajten och så sen försöka jobba med alla de här funktionerna. Och det behöver inte betyda att man måste göra stora investeringar på tekniska funktioner, men man måste ha en passion för e-handel på något sätt. Mm. Tror ni på det här, Monica, att mjuka värden och kundupplevelse driver försäljning? Ja, absolut. Ja. Vi jobbar ju inte så mycket med lågpris, utan det är mer kvalitet, kunskap, kompetens, och det måste ju också synas på nätet. Tittar man på vår kundtjänst till exempel, så är alla utbildade i produkterna. Alla har egna hästar eller kossor eller trädgård eller vad det nu kan vara det handlar om i produkter. Mm. Så att hela företaget ska andas produkter, produktkännedom, expertis. Och hur adderar ni mervärden? Det är ju allt ifrån vår expertis inom kundtjänst. Det är allt ifrån att dela med sig av den kunskap vi har i blogg. Vi har en kundklubb som faktiskt blev nominerad till Retail Awards med prisutdelning i måndags. Att dela med sig av kunskap och kompetens. Helt enkelt. Ni jobbar mycket med expertis och små filmer med lokala tips. Experter som absolut. Tipsar och berättar. Och hur långt kan man ta det? Ja, det kan man ta hur långt som helst. Mm. Absolut. Och mycket med hjälp av bloggen och med hjälp av kundklubben. Och vi har också ett magasin som vi ger ut ett antal gånger om året. Som går till våra trognaste kunder. Mm. Sara, du har ju surfat på Granngården. Vad ska Monica och teamet göra mer av? Jag började i november, okej. Vad snäll. Hur kan man skapa ännu mer mervärde? Bara, vi tar Granngården som ett exempel, Monica. Ja. Nej, men alltså, nu ska jag inte säga precis exakt vad du kan bli bättre på. Men vad det gäller just den här expertisrollen så är ju amerikanerna väldigt duktiga på så gör du guider. De lägger upp filmer, de har egna mätverktyg så du kan, vad det nu kan vara, mäta dina gardiner och få exakt mått. Alltså det finns en expertisroll där som jag tror att vi kan bli ännu mycket bättre på. Och det där är svårt, för hur ska du motivera det internt? För du vet faktiskt inte vad det ger för pengar. Mm. Men kan man ta kunderna till hjälp och göra en del av det här jobbet?
Ja, absolut. Via sociala medier. Absolut, det kan man göra. Sen så tror jag att, för det var vi faktiskt mycket bättre på i Norden när det gäller den sociala mediedelen än vad amerikanerna var. De förstod inte alls när vi pratade med dem varför bloggar var så viktigt eller så. Men sen är det så också att kunder vet inte riktigt vad de vill ha. E-handel är helt nytt för väldigt många. Och det är lite grann som när Thomas Alva Edison sa, hade han gått ut och gjort en kundundersökning så hade ingen sagt att de ville ha en glödlampa. Och det är lite samma med e-handel, att vi vet inte riktigt, och faran är att vi säger att vi ska bli lika bra som i fysisk butik. För fysisk butik är begränsad. Du kan göra så otroligt mycket mer på nätet än vad du kan göra i en fysisk butik. Så vi måste sluta jämföra oss med fysisk butik och tänka helt nytt. Micke tycker ju han gör mycket. Han gör handskrivna lappar och det är speciellt silkespapper och det är väldigt positivt när man ringer kundtjänst. Och vad kan man göra mer? För så tror jag många tycker också. Och vi har kommit långt. Du har kommit långt, Micke. Men vad, om man jämför med amerikanerna, vad gör en sån, en klädbutik, vad gör de ännu mer av för att höja kundupplevelsen och öka lojaliteten? Nej, men alltså i Mickes fall, så du tänker ju helt rätt. Ja, du har ju gjort det. Du är ju en expert på det här. Men för dig är det ju att skala upp i volym nu och kunna göra alla de här delarna i ännu större skala. För att jag tror att du känner också att du vill att du ska gå fortare framåt. Absolut. För att kunderna är egentligen beredda. Ja, visst vi inte ser vi att det finns en efterfrågan på det vi säljer. Och det här du gör, Micke, det här som vi tycker då kanske inte är så skalbart. Hur tänker du kring... Det är en sorts personligt möte som du bygger in i varje relation. Hur ska det skala om ni når stora volymer? I stora volymer, det handlar egentligen om att alla som sen kommer att arbeta med e-handel för vår del förstår nyttan av det, att alla känner sig engagerade. Jag beställde lite Lego från Bamba i förra veckan till min dotter. Där kommer en handskriven hälsning också. Det sticker ut något ofantligt. Handlade från en annan aktör också. Kom bara rent platt. En vanlig orderbekräftelse, svart och vit. Det var inte mycket kärlek där. Vilken är det jag kommer ihåg? Det är inte så svårt att lista ut. Du kanske tar en foto och lägger upp på Instagram. Du börjar prata om det. Ja. Det sprider sig. Ja. Och det är ett sätt att synas också. För det handlar ju om att synas. Hur ser ni på... hur man kan bygga in mer mjuka värden i leverans och liksom upppackning, unboxing. Tänker ni på den delen av köpet också? I dagsläget när man tänker vi gödselsäck. Jag kan säga, i dagsläget tänker vi inte på unboxing, vi tänker mer på inboxing. Vilket är den stora utmaningen idag. Att som jag sa tidigare, få ihop en skottkärra med en påse jord och lite en hästfoder och en grimma. Mm. I samma paket och till en vettig transportkostnad. Det är utmaningen för oss idag. Kommer man kunna lösa det, Johan? Ja, men det kommer man absolut. Men det är ju en utmaning. Men det vi ser stor växare på nätet nu är ju byggbranschen eller så bygghandlarna. Vi har en bygghandel här, va? Det? Ja. Byggföretag. Och det är klart att det ställer krav på logistiken. Från att e-handeln har kommit från små paket som går i standardsystem till att det ska produceras i specialbyggda system. Det är en bit att gå, men de lösningarna finns. Så det är bara, det är bara så. Berätta lite mer. Vad ser vi för utveckling på leverans och upppackning som en del av köpupplevelsen? Vad är din drömbild? Kollar vi på, vi behöver inte gå så långt, kanske bara till England eller förändring till USA också, så har de kommit mycket, mycket längre som Sara är inne på. Alltså same day deliveries, jag tror jag är inne på den 12:e stor orten eller stor stan i USA där man kan välja allt från Amazon Prime till eBay Now till Googles egen Shop Express. Och det där går verkligen på ett par timmar och det tror jag är någonting som kommer komma till Sverige också. Det finns i viss skala redan nu, oftast i storstäder, men det där handlar vilken om... Vilken typ av kundsegment är beredd att betala för det? För det kommer kosta, eller hur? Ja, dels är det där varvärdet är relativt högt naturligtvis, men sen tror jag också att det handlar om att värdera sin privata tid och faktiskt synliggöra alternativkostnader. Vad kostar det själv att åka hämta den där och liksom räkna lite på sin egen tid. Men sen ser vi också, vi har ju alla sett alla delivery drones från Amazon som alla trodde var ett, oj vilket PR-trick från Jeff Bezos, nu är han ute och snurrar. Små drönare som flyger runt. Nu finns det ju en
ett företag i Kina som heter Shenfeng Express som faktiskt har flygit till stånd i 3 provinser. Så det där är ju en verklighet redan nu. Så att man ska inte skala bort allt. Bygger man så här drönarplatta på taket då? Eller liksom, var landar de där drönarna? Jag tänker direkt på det praktiska. Åker de in genom köksfönstret? Eller? Sommartid. Vinter har lite ingen svar på det. Men tittar man på det som ligger lite närmare oss i Norden så är det en ganska spännande pilot som rullar i Göteborg just nu med Volvo och Linas matkasse och de här Bring som kör runt och pingar var Volvo-bilen står med lite mjukvara, öppnar bakluckan, levererar matkassen, stänger bilen och då går ett sms till mottagaren, nu har du fått till matkasse. Mm. Så att, och det känns också som att okej, okay, men en liten e-handlare kanske inte det är det första valet man gör, men jag tror att det är viktigt att titta på hur ser leveransalternativen ut, hur många har ni, hur många frontar ni, det kanske är så att samma dag leverans inte är en stor säljare, men däremot så visar det att ja, kära konsument eller kära kund, jag förstår vad dina drivkrafter är, jag förstår att du någon gång i framtiden kommer behöva det här och därför har vi det redan nu. Mm. Så, det handlar om så jobba därmed med att få ännu mer kundinsikter för att kunna i dialogen med kund också uppmärksamma de behoven. Exakt. Som man vet. Just logistik och leveransalternativ har ju legat och levt en tynande tillvaro bakom läs mer här eller kontaktinfo, vad vet jag. Så att det måste lyftas fram tidigare. Vi har gjort en massa undersökningar på det där. Om man frontar leveransalternativen redan på produktsidan, just den här klänningen eller de här skorna kan du få levererat antingen imorgon, idag eller om 3 dagar. De här olika prisnivåerna är det. Monica, hur viktigt kommer kundinsikt och data och big data vara för att bygga in mer av mjuka värden i kundupplevelsen? Det är köpet. Jätteviktigt att veta. Ju mer vi vet om våra kunder, desto mer kan vi möta deras behov. Och jag skulle vilja fylla på det som Johan sa också, att olika kunder har ju olika förutsättningar och olika önskemål om vad en optimal leverans är. Och jag skulle vilja säga att det finns inga optimala leveranser idag. Utan att det är väldigt standardiserat och att nå kunden där kunden vill bli nådd i det tidsfönster kunden vill bli nådd utan att behöva ta ledigt från jobbet eller vara hemma hela kvällen eller någonting sånt. Det ser jag inte finns idag, men skulle väldigt gärna velat ha det. Ja. Och ändå är det ganska basic. Det är väldigt basic. Mm. Ja. Möta kundens behov.